välkommen till Överklass. Den svenska ölkanalen. Ser ni? Det blänker. Hon håller så där. Komes heter ölen. Det är väldigt sådär. Det är en liten självdö ankunge här. Den är väl gullig. Barley wine, 12%. Det är polskt. Jag kan inte läsa texten, men länken till bryggeriet är brovarfortuna.pl, så jag tänker mig att det är polskt. Barley wine, den är någon grad för kall, men nu är det så här att ja, jag har inte tid att vänta. Så att vi dricker. Specialbeställt den här rackan. Jag köpte två. Den andra står inte i källaren än, den står i trappen. Den står ute i källaren. Så en för lagring och en för, ja, nöjes skull. Kanske båda är för nöje, men... Så. Och jag tände mitt eminenta lyse idag, så nu är ni glada, va? Det är bara jag som märker det där. Ah, snygg barley, lite mörk kopparish. Tätt ljusbrunt skum, vackert. Kan inte sådär. Så ser det ut. Ah, thick, thick. Ser ni vad oljer? Kommer inte fram jättemycket här då, men du känner att det är lite starkt, lite sött, lite cola, ton, toffee kanske. Tycker, och så har vi 12%, det är ganska mycket. Jag hoppas att det bär upp nu, det doftar som att den skulle kunna bli lite stickig. Vi testar, tjena. Lite kolaton, lite dadlar, oljig, lite bittersträv i efterklangen. Rätt okej, men jag tror jag gjorde rätt som jag köpte den mer. Sen är jag jävligt dålig på att lagra mina öl, det brukar gå i en månad i bästa fall. Men den här tror jag kan sätta till sig, för den känns liksom inte ofärdig, men den kan absolut stå till sig och växa med tiden, det är jag helt övertygad om. Den känns lite feisty. En barley vill man liksom njuta med. Den känns liksom lite så istället. Tydligt, va? Den har tydligen vunnit Silver European Beer Star 2018. Säger mig ingenting egentligen. Det finns ju jättemånga. Sofie Ro har också vunnit pris, ni fattar. Ja, så att, ja. Så är det. Och som sagt var, Fortuna Bryggeri, ett polskt brygg, ligger 806 kilometer och 200 meter hemifrån mig. Det är jättebra information att veta. Andra snittet 375. 5500 ratings. Kommer vi upp i 375? Vi gör nog inte riktigt än. Men det är inte långt därifrån. Ska vi sätta en 3,5 då? Är det rimligt? Mm. Men för er som... Jag köpte ju två. Antagligen var det bra pris. Och tänkte att då kan jag lagra en. Det tror jag var bra beslut. Den här kommer växa på sig. Om 3 år har jag druckit upp den för 2,5 år sedan. Men då är den nog bra. Tja. Thank you.